Mitt namn är Julia och jag är student här på Södertörns högskola. Jag står nu utanför Södertörns högskolebibliotek och idag ska jag gå in och låna en bok här. Häng med! För att söka upp en bok så kan jag använda mig av bibliotekets sökdatorer, vilket är de här. Och de finns på plan 5 i anslutning till huvudentré. Och på sökdatorerna så kan jag söka i bibliotekets katalog och databas Söder Scholar, vilket är den blå rutan. Och oftast är det smidigast att börja med att skriva titeln på boken. Och den jag är ute efter heter Varför vetenskap. Så då skriver jag Varför vetenskap. Då får jag fram en träfflista. Och i varje träff så står titeln överst. För att veta om det är rätt bok så kan jag då kolla författaren och om det är rätt publiceringsår. Och för att få mer information om den här boken och om den finns tillgänglig så kan jag trycka på placering och tillgång. Då får jag upp mer information om boken och jag kan se vart i biblioteket jag kan hitta den. Och just under här placering och tillgång så får jag information om att boken finns på plan 5 och det är hylla DDBJE. Så nu ska vi gå och hämta den. De här bokstäverna som står på bokryggen kan man först uppfatta lite konstiga, men de har faktiskt ett väldigt bra syfte. Och det är att de första, DD, står för avdelningen, och i detta fallet är det vetenskapsteori. Och BJE är de tre första bokstäverna i huvudförfattarens efternamn. De här böckerna som har en gul etikett, det är kurslitteratur, och då är lånetiden en vecka. Och de här böckerna som har en grön etikett har en lånetid på 3 veckor. Så nu när jag har hittat min bok så ska jag gå till låneautomaten för att låna den. Och när man ska låna boken så placerar man sitt kort i den här lilla luckan med streckkoden mot dig. Så lägger man boken så ser man att det kommer upp på skärmen att boken är registrerad. Då tar man sitt lånekort och så skrivs kvittot ut. Och man har lånat sin bok. Nu har det gått en vecka och det är dags att lämna tillbaka boken. Och det gör vi här borta vid återlämningsautomaten. För att lämna tillbaka sin bok så lägger man den på bandet. Så ser man att den har registrerats för återlämning. Och så avslutar man med kvitto. Det är alltid jätteviktigt att ta kvitto för att kontrollera uppgifterna och för en säkerhetsåtgärd om något skulle hända. Men skulle det vara så att du har något problem med att söka, hitta eller återlämna så kan du alltid prata med dem i infodisken här på högskolebiblioteket. Nu hoppas jag att jag har hjälpt dig så att du kan låna böcker här på Södertörns högskolebibliotek och lycka till med studierna.